meter kvar till start. Bilen har släppt fältet, de är iväg då i den andra V5-avdelningen. V4-avslutningen, snabb ut nummer 6 Grand Illusion. Nummer 6 Grand Illusion till ledningen följde av 5 De Ferde Quatre. Längre ut nu nere i tredje invändigt nummer 7 Ungern, framåt via spåren. Nu först i andra spår 8 Harry Dynamite. Har bakom sig som två i andra spår 10 Bigaro. Längre ner har vi tredje utvändigt för 9 Oman Flex. Där bakom fjärde utvändigt för favoriten 2 Uke Belget. Som nu kommer via tredje spår. Samtidigt som 6 Grand Illusion har passerat 500 meter där framme på 14,3. Snabbt fram på utsidan nummer 2 Uke Belget. Som tar över ledningen med knappt 1500 meter kvar. Nummer 2 Uke Belget leder, följde rygg av 6 Grand Illusion, fortsatte först i andra spår då nummer 8 Harry Dynamite. Där bakom i andra utvändigt 10 Bigaro, tredje utvändigt för 9 Oman Flax. Längre ner som 4 i andra spår har vi nummer 11 Kanon Sonna. Ledande 2 Uke Belget passerar 1000 meter på 15,6. Ut sist i andra spår nu nummer 12 Alicia Rich. Tittar vi på innerspår har vi som trea. Nummer 5 De Ferde Quatre där bakom på innerspår 7 Ungern. Sedan näst sist invändigt nummer 3 Fastnäs. Allra sist invändigt där avslutar 4 Toxic Tricks McKay. 2 Uke Belget i klar ledning ut på den sista bort i långsidan när vi närmar oss 1500 meter. Fortsatt först i andra spår. 8 Harry Dynamite. 1500 meter på 15,4. Andra utvändigt har nummer 10 Bigaro. Via tredje spår avancerar 9 Oman Flax. Nummer 9 Oman Flax går bra i spåren. Tar sig fram som 2 alltjämt i tredje spår när vi har 350 meter kvar lite drygt. Med nummer 2 Uke Belget i ledningen. Fram där bakom 9 Oman Flax i rygg på ledaren 6 Grand Illusion. Men det är 2 Uke Belget som leder här vid upploppets början. Har dryga längden till 6 Grand Illusion, 9 Oman Flax. 6 Grand Illusion går ner på open stretch och utmanar. Det är 100 meter kvar, 2 Uke Belget eller 6 Grand Illusion. 2 Uke Belget, 6 Grand Illusion närmar sig. 2 Uke Belget! Resultat lopp 6 V52 V44 Swedor Jedwen loppet här segrade nummer 2 Uke Belget Konrad Lugauer. 2 blev 6 Grand Illusion Robert Berg, 3 9 Oman Flax Magnus Jakobsson ordningsföljd 2 6 9. Segrande Uke Belget är uppfödd av Toniat i Alavamenti i Italien som också äger det Konrad Lugauer Jägersro som tränar och kör.
Hälsa kretsen kring Ukebel Jet. Välkomna till prisutdelning. Vinnarcykeln, prisutdelare från Swedor. Jedwen är Martin Granat. Med till vinnarcykeln, varsågoda. Tjena, tjena. Vad heter du? Mikael Klang. Hur mår du? Jättebra, tack. Det är trevligt. Mycket trevligt. Vart i Skåne kommer du ifrån? Ängelholm igen. Det är Ängelholm igen? En till, ja, precis. Det är för jäkligt. Jävla fint. Ja, mycket fint. Vilken känd travtränare har sin bas nära Ängelholm? Åh, vad svårt. Munka Ljungby. Hjälp mig. Jag tippar ju trav varje lördag, jag borde veta det. Är det? Ja, jag borde veta det här. Jag vill inte ens chansa, för då blir det jättefel. Ja, inte det där i alla fall. Inte Konrad. Thomas Urberg. Ja, men såklart. Precis. Tack. Jag tänkte precis säga det. Tjena, tjena. Grattis. Tack så mycket. Bra jobbat. Grattis. Tack. Korv och ost. Ja, det är gott. Men den här franska korven, går det upp mot en riktig München-variant? Ja, jag vet inte. Jag har inte smakat den, men ser bra ut i alla fall. Vad är det här för variant av häst du visar upp? Ja, han var fin. Fortfarande lite känslig i starten, men sen var han stark och tillräckligt knapp. Så det var en bra insats. Vad ger du hästarna för mat? Eller vad tvättar du de här? För dina hästar, de blänker alltid så mycket. De ser så... ja. Välkammad ut liksom. Ja, då tackar jag för personalens jobb. Ja, de tar hand helt enkelt på bra sätt om hästarna. Och, ja, men det är ingen konstigt. Alltså. Havaret mils. Är det viktigt att se bra ut? Alltså ekipaget är stillrent? Ja, absolut. Det är sport framför publiken och jag tycker om det i alla fall. Och därför ligger jag rätt så mycket med på det. Hästen har vunnit 5 av 10 starter. Det är ju inte vilken häst som helst. Vad har du för tankar kring den här i framtiden? Ja, alltså, kort sagt, han måste fortfarande lite utvecklas för att svensk motståndet är stenhårt. Men han har akklimatiserat sig nu på bra sätt här i Sverige. Så jag tror det kommer säkert på vinster till och resten får vi se. Vintern närmar sig. Förra året var du i Frankrike och härjade lite grann med några utav stallets hästar. Hur ser du på det i år? Ja, alltså det ser faktiskt rätt bra ut. Stjärnan Spartan är också på gång. Hon ska kvala in sig till tävlingskarriären igen. Slut på oktober. Och sen har Gerrit också kanske en program där nere. Sen har jag redan jag har 3 hästar där nere. Så jag hoppas att jag har något att jobba där nere. Spännande framtid. Mm, tack. Grattis. Tack. Konrad Logauer säger igen när han vinner... lopp nummer 6 med häst nummer 2, Ukebel Jet. Detta var Swedors Jeldvens loppet. Och det är Igor Font som är pappa till Ukebel Jet. Mamman heter Okra Jet och är efter Pineship. 50 segern i 10:e starten för den här hästen. Och nu blir det V3 snack med Sören Englund som har sett värmningar och tagit andra intryck från balkongen. Alldeles strax V3-snack med Sören Englund alltså, så då får ni spetsa öronen. Först ska vi ha segerflering här i lopp 6, Swedor Jeldwen-loppet. Och här kommer då vinnaren nummer 2, Ukebel Jet, ägd av Toniatti Alvarmenti i Italien, tränad och körd av Konrad Logauer.